Lutar bakåt, dra, jobba, jobba, jobba. Bra, kom igen! Dra, dra bakåt nu, kom igen, bra! Använd musklerna nu, kom igen! Ja, det är så! Det är fart på den, det är bara att dra på! Kom igen! Tryck på med benen nu, kom igen! Bra! Ja! Det är lätt ju!